Då ska vi titta på animeringar lite noggrannare. Animeringar gör du så här. Gå till remsan. Du kan öppna animeringsfönstret så du ser vad som sker. Därefter väljer du de element som ska animeras. I det här fallet väljer jag texten. Och så väljer jag flyg in. Jag kan ändra på alternativen från vänster. Animeringen representeras av den här fyrkanten och här så kan jag ändra på längden. Nu kommer det första ordet att komma långsamt och andra ordet snabbt. Och jag förhandsgranskar här. Animeringar har större inverkan på förståelse om vi kan sätta in dem i ett sammanhang, som till exempel här. För många är det svårt att komma ihåg detaljer såsom datum, men man kan visa denna expansion på annat sätt. Här har jag använt en karta som underlag och jag har ritat ett land ovanpå. Ja, det gör man så här. Det ska animera. Går jag igen till animeringar-remsan. Jag klickar på första elementet jag vill animera. Och väljer tona. Jag tar andra. Och nu ser vi alla de här elementen som kommer att animeras. Om jag vill hämta bilder från en annan presentation gör jag så här. Jag kan markera flera i taget. Jag väljer Ctrl-C för att kopiera. Så går jag till min ursprungliga presentation. Väljer ett mellanrum och trycker Ctrl-V. Och då får jag klistrat in de här bilderna. Under sorteringen så kan jag ändra på ordningsföljden. Jag kanske inte använder alla bilder varje gång jag nyttjar den här presentationen. Och då kan jag tillfälligt gömma vissa bilder. Och det gör jag så här. Högerklicka och dölj bild. Då kommer den här inte att visas, men den finns kvar till en senare presentation då jag vill använda den igen. Under skriv ut så kan jag välja hurdana utskrifter jag vill ha på den här presentationen. Jag har här helsidesbilder. Jag kan få två på samma papper. Tre med streck. Jag kan ta anteckningssidor där jag ser själva bilden. Och nedanför kommer mina egna anteckningar ifall jag väljer sådana. Jag behöver inte välja alla bilder. Jag kan välja ett intervall och med semikolon lägga till ytterligare. Och jag kan här förhandstitta vilka som blir utprintade. Om jag väljer exportera så kan jag ändra på filtyp och PowerPoint bildspel fungerar på det viset att när jag öppnar dokumentet så kommer presentationen inte att öppnas så här med alla verktygsremsor, utan den kommer att öppnas direkt i presentationsläget. Och många tycker att det ser väldigt mycket proffsigare ut. Då jag tror att jag är klar med min presentation
välja bildspel. Jag kan börja bildspel från början eller välja en viss bild och välja från aktuell bild. Här kan jag också välja övergångar om jag vill använda sådana.